Tystnar sången i Fritjofs sal, och skalderna prisa hans ättartal. Men sången gläder ej Fritjof, han hör ej vad skalden kväder. Och jorden har återklätt sig grön, och drakarna simma igen på sjön. Men jättesonen han vandrar i skogen och ser på månen. Nu ska han likväl så lycklig så glad, ty muntre kung Halvdan till gäst han bad. Och Helge dyster, och det hade med sig sin sköna syster. Det taltes vid om det glada dag, då morgonens dag låg på livet kvar. Om barnoms minnen, de rosen godar i ädla finnen. I kungar skön Ingeborg är mig kär, avider jag henne till brud begär. På den förening hon har väl även kung Beles mening. Då reste sig Helge och talte med hon: vår syster är ej för en bondeson. Nordlandets drotter må tävla ej du om den valhallsdotter.